Tjena tillsammans, det här är Drabs HD och välkomna till min kanal. Idag ska vi lira Word Feud. Och det går egentligen ut på att vi ska gissa vad folk googlar på. Culture. How to grow a seed. Va? A plant. Va? How to grow a beard. Yes! Fick vi 6000 poäng där. Skills. How to grow a mustache. Jag vet inte hur. Fan stavas det? Mustache. Potatoes. Tomatoes, strawberries. Okej. Jag tror att vi fick vi. Next round. People. I'm too big. I'm too fat. Oh shit. I'm too skinny. Nej. I'm too. I'm too smart. Fuck. I'm too sexy old for this nice. Good for you, Drake. Hot, tired, busy, lazy, sexy meme. Okay, next round. Names. Michael. Jävlar, vad fan heter han? Michael Jackson heter han. Jackson. Va? Står det inte Michael? Eller står det Michelle? Michael Jackson. Stas det inte så? Michelle. Du har ingen aning om vem Michelle. How could this happen to me? I made my mistakes. Got nowhere to run. The night goes on as I'm fading away. I'm sick of this life. I just wanna scream. How could this happen to me? Så jävla dum. Så jävla dum. Okej. People. How to draw a cat. Yes! How to draw a dog. What? How to draw a horse. Oh my god, det är fan grym på det. How to draw. How to draw a bird. Fuck. How to draw a pig. Fuck. How to draw a face. Yes! Oh my god, det är fan grym på det. How to draw cat, horse. Vad finns det mer för djur man kan ha? Hamster, marsvin. Inte fågel. Bunny. Fuck. A flower, oh my god. Dragon, person, nose, tree, wolf. Questions. Does Santa Claus have reindeers? Does have a wife. Have a child. Jag är grym på det här. Does Santa Claus have Have a dick. A nose. En i sånt då. Va? A dog, a brother, a phone number, a email, a birthday. What the fuck?
Jajamän, och tack så mycket för att ni har kollat. Ni får... Hot. Foolish. Okej. Jag försöker göra ett outro här. Så tack så mycket för att ni har kollat. Gilla, kommentera. Peace. Hej då.